Välkomna till Samtidigt podcast onsdagen den 17 mars. Jag heter Erik Dahlin, jag är programledare. Med mig har jag Linus Bylund från Sverigedemokraterna, välkommen. Tack. Jag har också med mig Dick Eriksson från Samtiden, välkommen. Tackar. Dagens ämnen. Richard Jomshof beskrev islam som en avskyvärd ideologi och religion. Öppen konflikt på Bulletins redaktion. Slipper fängelse trots att gruppvåldtagen flicka nästan förblödde. Så bedrar Strandhäll och S-debatten med hatinlägg. M och KD talar tydligare om samarbete med SD efter valet. Ja, jag tyckte det var lika bra att riva av formalien snabbt. Ja. Programmen har haft en tendens att bli ganska långa på sistone. Men innan vi griper in, innan vi så att säga tar tag i de här ämnena, så vill jag ju förstås veta vad ni har gjort den gångna veckan. Nick, du börjar. Nej, men det som har sittat i längst är att jag har haft ont längst ner i ryggen. Vad heter det? Svanskotan. Svanskotan där nere. Korsryggen. Ja. Har du ramlat eller? Nej, jag vet inte vad som har hänt. Alltså. Jag checkade i Ipren några dagar om det är någon inflammation. Säger man. Mm. Och det blir lindrigare. Men det är först nu som det börjar riktigt avta. Liksom. Mm. Så det, man blir lite... Men det är bra att det försvinner. Mm. Tränar du något förebyggande? Nej, jag brukar ju promenera. Men det har jag inte kunnat göra nu då, för att då har det blivit värre. Så att nu har jag inte... Men annars brukar jag promenera en timme varje dag. Mm. Och det är inte helt fel enligt expertisen. Linus? Mm. Jag har också promenerat. Eller jag har promenerat, kanske man säger. Ja, just det. Jag har inte gjort det nu. Men det var inte det jag skulle prata om. Men jag har faktiskt, nu håller inte jag räkningen. Eller jag håller räkningen, men jag har inte den i huvudet. Men jag kör 100 promenader på 100 dagar. Då har jag inte en timme som gräns, men jag har väl sagt från början att gränsen är minst en halvtimme. Men det har ju inte blivit så lite någon gång, utan kanske 45 minuter. Det var ett sidospår för att bekräfta din tes där om att det är väldigt bra att promenera. Och även Dicks tes som faktiskt började med det. Vad har du kommit ut för bra av det? Ja, jag har tappat lite vikt. Ja, det var bra. Jag ville bara kolla, för att du sa att det var bra och så sa du inte vad som var bra. Ja, nej, men jag gör ju alltid så här på vårkanten att jag går ner en sådär 10-12 kilo. Och sen går jag upp mellan midsommar och jul. Mest på jul, kan jag säga. Och det har jag gjort nu i 20 år, vi får se. Det kan ju vara så att det inte håller hur många år som helst beroende på att man blir äldre, men det får vi se. Det är om detta, vi får göra en avstämning på midsommar om det. Men jag har varit i helgen har jag varit i metropolen Motala. Stockholm-Motala. Ja, precis. Det sa jag till min fru, Stockholm-Motala. Och då sa hon, vad snackar du om? Och så försökte jag googla upp det där. Men jag hittade ju inte, det finns ingen ljud. Alltså, det gör inte det? Nej, jag hittade inte någonstans. För det är ju en sån där, när radion kom då, exakt. Så inledde man alla sändningar med det. Och det är inte något jag kan komma ihåg, utan jag har ju hört det i efterhand, vill jag påpeka. Min svar på din fråga? Ja, min pappa ägde en ostfabrik där för ett antal decennier sedan. I Motala? Ja, Paturost. Okay. Och pa kommer jag inte ihåg vad det stod för, kanske Patrik eller Paul eller något sånt där, men tu stod för Turesson. Eller tur kanske stod för Turesson. De hade den här baronost, jag vet inte om du kommer ihåg den. Mm. Ja, det var Paturosts stora grej. Sen vet jag inte vad det varumärket tog vägen sen, men det är väl uppköpt av Arla antagligen. Precis. Det var ju, Riksost var ju nummer ett på marknaden på den tiden, med 98 eller 99%, och så var Paturost tvåa med 1%. Men sen blev han sittande med några fastigheter där nere som jag faktiskt tog över någon form av så här väldigt övergripande förvaltning på för 20 år sedan. Men de var redan sålda, men liksom på tillträde på några års sikt. Mm.
Så att, jag vill bara avsluta med Stockholm Motala. Jag hittar belägg för det. Det är inte så att jag har hittat på det eller du har hittat på det. Mm. Men jag hittar inte någon radioutsändning. Nej, man skulle vilja höra, jag vill höra det där. Men det nasala. Ja, precis. Nej, men vi var där för att, bland annat för att gravidfotografera frun och mig då. Inte för att jag är gravid på det sättet. Men jag skulle vara med på några bilder där, så vi får se hur det blir. Och då kombinerade vi det med en hotellvistelse och lite sånt där. Och jag trodde ju att jag aldrig hade varit i Motala. Jag har tänkt så många gånger när jag åker förbi på E4, så här, men i Motala har man ju inte varit. Men så kom jag gående, eller vi kom gående där på en promenad på nu i lördags. Och så säger jag, så, men vänta, här har jag stått på en scen med Jimmy. Mm. Och då hade vi haft något stopp där på någon turné. Och då blir det ju så man gör kanske. Ibland gör man ju 4 stopp på ett dygn. Alltså man åker på morgonen till ort nummer 1. Och så åker en bil före. Och ställer upp torgmötesutrustning. Och sen har man ett torgmöte. Sen packar man in. Och så försöker liksom. Ja, ibland har man 2 bilar. Så att det finns en teknikbil som åker. Och, så det blir väldigt många orter på väldigt kort tid. Så det, därför så hade jag inte lagt på minnet att jag hade varit i Motala. Men det var ju en fin stad. Jag kan tänka mig att det är en väldigt fin stad, framförallt på sommaren. För att det var snålblåst och det var väldigt kallt där vid Vätterns strand. Så att, men det var en trevlig helgtripp. Mm. Du har däremot varit med på YouTube. Ja, jo, men precis. Det stämmer. Jag fick frågan om jag ville sitta och småprata lite grann med Gert Fylking medan det spelades in. Ja, just det. Och, så att, han bjöd på lunch och det sprang runt några kameramän där och filmade medan vi pratade. Och, nej, men det, han har ju gjort väldigt mycket uppmärksammade, eller en handfull väldigt uppmärksammade grejer i Kultursverige. Bara min favorit är den här Äntligen. Just det, när Svenska Akademin offentliggör litteraturpristagaren Nobels pris. För det är ju så här, i det ordet, med rätt betoning och i rätt liksom sammanhang och allting. Det säger ju så extremt mycket. Mm. Det är sån otroligt bra kritik mot den här kultureliten. Mm. Just det, för att anledningen till han gjorde det var ju det att det var alltid okända författare som fick priset. Ja. Och då ropar han äntligen. Ja, liksom. Ja, det är en märklig tillställning det där. Alltså, det är ofta man får skäl att fundera på vad det är för liksom, kriterier som ligger bakom. Kriterier som ligger bakom utdelandet av själva Nobelpriset. Ja, precis, exakt. Jo, precis. Nej, men det talade vi inte om i det senaste avsnittet, eller det enda avsnittet som publicerades i söndags. På Riksen. Precis, på Riks. Så det ska bli intressant. Det är ju egentligen första satsningen från Riks som breddar kanalen lite grann. Och då hade de lagt upp det med hashtag humor. Och det finns väl vissa humorinslag, men jag ser det framförallt som att det här är en person som får nu tillfälle efter ganska många år att berätta om de här grejerna. Han berättade om när han var utklädd till indian och intervjuade Clint Eastwood. Eller man kanske inte får säga indian. Han var utklädd till en ursprungsamerikan och intervjuade Clint Eastwood. Så det var väldigt kul. Och sen så hade han sin teori om Palmemordet då. Ja. Men det har jag gått ut med tidigare, att det är att han har ju lanserat Christer Pettersson som den riktiga mördaren. Mm. Men jag tycker det är sevärt. Så att ni som inte har sett det än... Men kommer det fler eller? Ja, det ska komma 3 till. Mm. Så får vi se om jag får sparken innan dess, men det får framtiden utvisa. Mm. Richard Jomshof beskrev islam som en avskyvärd ideologi och religion. Och det här gjorde han då i Sveriges Televisions debattprogram Sverige möts.
Är det någon som direkt sitter på nålar här och vill säga någonting? Eller ska jag dra, nej, men man kan väl säga exakt vad han sa då. Det var ju faktiskt ett ganska långt resonemang då han backade upp Louis Ahmed, eller hur man uttalar han. Louis. Man ska tänka på Blue Eye. Det här jag sprang på honom. Jag har sagt det, men jag förstår inte vad det är för... Blue Eye. Det låter asiatiskt. Nej, men jag har träffat honom några gånger och det var inget svårt alls. Nej, men man kan ju säga Luai, eller så kan man säga Luai. Ja. Vadå ja? Han var mer intresserad av att jag sa Ahmed. Okej, okay. Var det korrekt? Ja, tydligen. Ja. Luai Ahmed, ja. Mm. Okay. Men då ska jag säga Linus, du får vara tyst ett tag. Ja, Erik. Ja. Nej, men för han var ju väldigt tydlig, jag gillar sånt, när han sa det att i de här muslimska länderna, där dödar man de som tycker annorlunda. Mm. Man dödar de som inte följer Koranen. Man dödar liksom, i kontrast då till alla dessa vänster-PK-människor som står och ska linda in allting. Så var han glasklar med det. Och det backade ju då Jomshof upp i ett resonemang och pratade om muslimska samhällen och så vidare. Och så på slutet så säger han det då att islam som enligt mig är en avskyvärd ideologi och religion. Mm. Så det är det där och religion, att han har till det då. För det alla numera verkar vara inne på är ändå att islamism är någonting avskyvärt. Och islam som religion, eller som ideologi, är just islamism. Mm. Men då att han har till och religion. Ja, men det enda som är lite beklagansvärt med den här historien, som jag tycker i alla fall, det är ju att man... och det som blev historien så att säga lite vändpunkt, det var ju att man retweetade någonting från Sverigedemokraternas officiella partikonto. Först la ju Björn Söder upp på sin Twitter. Ja. Rickard Jomshof talade. Jag tyckte inte att vi behövde en detaljerad diskussion om det, så då sa jag bara att vi retweetade någonting. Precis vad som hände. Men jag ville bara komma till sak här. Ja. Mm. Att enskilda personer tycker att islam är en avskyvärd religion, nu var det inte exakt det han sa, men om vi låtsas att det var bara det han sa. Eller att enskilda personer, såsom till exempel jag, tycker att paprika är en avskyvärd grönsak. Det får man väl tycka. Det är inget konstigt alls att tycka att en viss religion är avskyvärd. Det är uppenbart att om man kan googla på uttalanden om kristendom. Det är massa prominenta kändisar som har uttalat sig väldigt hårt mot kristendomen. Och det tycker jag de får göra. Jag förstår inte vad problemet är. Så det lilla felet, men det som jag tycker kanske kunde ha gjort annorlunda, det var att man inte spelade här från partiets. Och varför då? Varför ska man inte tycka att islam är en avskyvärd religion om man är ett parti? Därför att det är ganska enkelt att förhålla sig till bara politiska saker om man är ett parti. Mm. Och islamism och politisk islam är ju politik. Ja. Så varför inte hålla sig till det? Mm. Rickard tycker illa om islam, och han får tycka illa om islam hur mycket han vill för mig. Ja. Jag förstår inte varför det skulle vara ett problem. Nej, Melodifestivalen som en del vi diskuterar, där hånar man ju kristendomen. Ja. Men inte islam då, av någon anledning. Nej, men vi får hoppas att undra varför. Nästa år blir det nog lite queerdans i en moské, jag tror inte det. Men precis, nej, men jag fattar inte heller vad det var som var så allvarligt med detta. Utan självklart, precis som man kan kritisera kristendomen, kan man kritisera islam. Men jag håller med om den distinktionen, att så gör ju jag också när jag skriver ledare och så, då är det ju islamismen. Ja, därför att det är liksom allt. Och, för jag tror att många undrar, varför ska inte ett parti tycka illa om islam? Jo, men det kan jag berätta. Och det är därför att allt som har någonting med mig som icke-muslim att göra, avsändaren är islam, det är islamism. Alltså allting som påverkar allting som går utanför den egna tron, det egna huvudet, den egna privata sfären, är ju en politisk del av religionen. Det spelar ingen roll om det är kristendom eller någon annan religion. Om man som kristen säger att vi ska ha en speciell mat i skolan för våra, om man är en kristen sekt till exempel, då är det blir en politisk yttring. Det blir en politisk manifestation av ens tro. Och då kommer man ju kritiseras. Det är bara att titta på de gångerna det har hänt i Sverige.
vi har ju som samhälle varit väldigt tydliga mot just kristendomen, mot vad som den breda allmänheten uppfattar som liksom avarter och sektbeteende. Det har ju varit väldigt tydligt. Mm. Så att jag förstår inte varför man inte ska vara lika tydlig när avsändaren är islam, och i det fallet då islamism. Nej, jag tycker verkligen att de som ska försvara islam, de borde liksom fundera igenom vad det är de gör. Ja. Alltså, jag tycker inte det håller ihop, och i synnerhet inte när det är då sådana som i övrigt kallar sig feminister och annat sånt. Nej, det blir så är det ju, ja, alltså det, ingenting går ihop liksom. Det är väldigt schizofrent, och det blir jobbigt för alla andra, utan det är ju bättre man har en rak hållning, och då kan man ha olika grader av kritik mot olika religioner. Ja, det blir ju lätt en semantisk diskussion här. Men jag tycker att semantiken är jätteviktig, ja, så du får gärna fortsätta. Ja, då plockar jag upp din paprika då. Ja. Låt säga att du säger så här, paprika som du sa nyss. Mm. Ja, det är en vidrig gränsa. Ja, men du säger att den är avskyvärd. Ja, jag skulle vilja utropa paprika. Ja, ja. Och så kommer jag då säga att, men hur kan du säga så? Alltså, bara att du säger så, det innebär att du själv är avskyvärd. Mm. Ja. Det här har du kränkt av det. Ja, och då säger du så här, men Erik, ta en tugga då. Mm. Nej, det tänker jag inte göra. Men det är väldigt, väldigt, väldigt fin grönsak, men jag tänker aldrig någonsin befatta mig med den här grönsaken. Mm. Utan jag, där jag bor, och där äter vi gurka. Mm. Och inga känner egentligen äter paprika. Men du får absolut inte säga så. Mm. Det är lite grann där vi är idag. Ja, därför att de som säger att man absolut inte får kritisera islam som religion på det sättet, de skulle aldrig vilja bo i ett muslimskt samhälle. Och jag tror inte ens de skulle vilja bo i ett muslimskt samhälle som inte liksom var ett islamistiskt samhälle. Och det här är väldigt flytande gränser. Jag googlade för på skojs skull om det hade blivit några reaktioner mot dödsdomen på Lars Vilks. Mm. Ja, då hittade några, det var så här, Europeiska fatvarådet som hade gått ut och fördömt dödsdomen då, mot Vilks. Jaha, vad är det för några lirare då? Jo, då ordföranden där, två år senare, det här var 2007, så två år senare så säger han i en intervju, jag tror att det var med Al Jazeera, Så säger han att judarna de sattes ju på plats av Hitler. Mm. De sattes på plats. Mm. Mm. Ja, så att till och med de som då har, nu har jag fel kamera här, bara för det. Så till och med de som har alltså uttalat sig på ett liksom västerländskt sätt, det vill säga man ska inte utfärda en dödsdom för någon som ritar en rondellhund. Till och med de är ju helt uppåt väggarna på andra områden. På andra områden. Ja, jag får bara säga det. Jag tror att jag minns det där. Och de sa ju inte att Vilks har rätt att måla en rondellhund hur mycket han vill, utan de sa att just dödsdom, det är att gå lite långt. Alltså då är man islamist i alla fall. Han kanske skulle stenas istället. Ja, men exakt. Ja, precis. Alltså, eller om man tycker att han skulle betala en krona i böter, så är man islamist. Ja. Mm. Och det är det här, och det var bra, det var därför jag blev glad att du höll kvar den här tråden. För att det finns någon sorts, upplever jag i alla fall, någon sorts missuppfattning att islamism, det betyder att man är helt liksom våld, att man begår våldsbrott eller sådär. Det är det inte alls. Nej. Det. Mm. Islamism betyder saker som är av politisk art kopplade till religionen islam. Det vill säga allt som inte är i ditt huvud eller möjligtvis i ditt hem, beroende lite på, där finns det också problematik. Om man tittar på hedersfrågan, då är det också islamism, om man lutar sig mot Koranen och utsätter sina barn för olika typer av förtryck. Det är också islamism. Jag ser ingen som helst anledning att kritisera religionen islam, därför att jag är inte teolog. Jag jobbar inte med att kritisera religioner, utan jag jobbar med att kritisera politiska förslag. Och politiska förslag är allt som angår andra människor. Ja, just. Jo, nej, men det är ju så att precis, man kan ju, vad heter det, nyansera också från vårt håll. Just islamism, det är som du säger, jag kommer ihåg, jag vet inte vilken rapport det var, om det var från Säkerhetspolisen eller vad, som delade upp det då i våldsbejakande
islamism och icke direkt våldsbejakande islamism och där man menade att det var någon terroristforskare som skrev det, att de här som icke förespråkar våld är egentligen värre eller allvarligare eftersom de påverkar fler än de som liksom verkligen vill använda skjutvapen och bomber. Det är ändå en bra liksom, utgångspunkt därför att jag menar inte att man är inte som religiös, oavsett om man är kristen eller muslim eller vad man nu vill, ska få ha åsikter om det världsliga. Det är bara det att då får man acceptera att man är politiker. Alltså om man vill förorda, man kan inte under religionsfrihetens skydd förorda sharia-lagar. Nej. Det går liksom inte. Och det spelar ingen roll om det är att det ska vara en viss mat i skolan eller något annat. Då begår man en politiskt relevant handling och då är man islamist. Så islamist betyder inte att man är helt liksom fundamentalist eller att man är våldsam eller att man tycker att otrogna ska dö ens. Utan det betyder att man har gått från den absolut egna sfären ut till andra och krävt till exempel moskéer. Alltså att kräva moskéer fullskaliga i orientalisk byggnadsstil, det är absolut inte under religionsfriheten. Nej. Det faller inte under det. Nej, att bygga det i Sverige, nej. Nej, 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 nej utan det har ju bara med ens, man själv får tro vad man vill, men man har ju inte rätt att liksom... Man har också rätt att inte tro vad man vill, det är en viktig del. Och det är därför den här heders... Eller familjekontexten kan bli problematisk också. Huvudskälet till att den här distinktionen är så viktig är just att islam inte har en tradition av att göra skillnad mellan världslig politik och andlig ledning, så som kristendomen har sedan reformationen på 1500-talet. Då gjorde man ju liksom skillnad där med att religionen och, ja, som det var inom katolska kyrkan, då, påven och det hade makt över ja, moral och livsstilsfrågor som vi säger idag. Medan politik låg hos regeringschefer och kungar. Men den uppdelningen har aldrig skett inom islam. Utan där är det fortfarande förenat sedan Mohammeds tid, så att säga. Att politiken är en underavdelning till religionen. Och det mest tydliga exemplet är ju Iran då, där man väljer president och så vidare. Men det är ändå den här högste ledaren, religiösa ledaren, som har veto mot allt. Och jag funderar lite grann här på om man skulle kunna jämföra det här med en fotbollsklubb eller en supporterklubb. Den tennisklubb då? Nej, men nej, nu får, nej, ja, för att det är ofta jag kommer in på det här med våldsamma supporter, och det är inte lika vanligt i tennisklubbar. Så att, nej, så att det var därför jag tog. Men i alla fall, då kanske en supporterklubb. Fotbollspojkarnas supporterklubb, för att inte hänga ut någon speciell klubb, då har de stadgar där de liksom skriver att vi är för att behandla alla lika och vi idkar inte våld och vi respekterar motståndarna och liksom så. Ja. Sen förekommer det då bråk på matcher. Då tycker jag att det vore ganska på sin plats att ledarna för den här supporterklubben går ut och fördömer det våldet. Men om så inte, vi antar bara att så sker inte. Vidare så visar det sig att de här ledarna, de eldar på våldet. Fast inte utåt sett, men och då undrar jag, har de här ledarna, är de helt frikopplade från supporterklubben, eller kan man säga då att jag som medlem då, nej, men jag står för supporterklubben och att jag, någon som utomstår säger, ja, men då förstår jag, du står för supporterklubbens stadgar, men du står inte för de här tiotalet människorna som de slaktade på senaste matchen. Eller du står inte heller för ledningen som det, har där, det. Alltså, det är så mycket, var börjar islam och var slutar islam? Det är så här, om alla ledare för islam, de har jättemånga, katolicismen har en, det är påven. Men islam, och han väljs också på något form av demokratiskt sätt liksom, med vitrök som kommer upp ur skorstenen. Men här, det är något sånt, sån sammansvärjning av massa olika upphöjda imam
imamer. Jag vet inte liksom vem som är högst och vem som är näst högst och vem som har plats 100 eller hur det är. Men om ingen av dem går ut och på riktigt fördömer det som alltså dödsdomen mot Lars Vilks, mer än att man fördömer själva dödsdomen, men samtidigt tycker att Hitler gjorde en välgärning. Finns det någon ledare i världen för islam som har liksom en värdegrund som inte är avskyvärd? Och om då alla ledare för islam har avskyvärd värdegrund, är inte hela islam då avskyvärd? Det var en fråga, det är inte ett påstående. Jag vänder på det, eftersom jag ändå håller religionsfriheten högt, och det spelar ingen roll vem supporterklubbs stadgarna. Fast det blir inte riktigt samma sak som supporterklubben, därför att supporterklubben skulle man, den är ju jättebra jämförelse med till exempel Sverigedemokraterna. Där om då stadgarna är väldigt tydliga med att våld inte accepteras, om då alla ledare i den här supporterklubben är väldigt tydliga med att våld inte accepteras, då är det ju de enskilda bråkmakarna naturligtvis som ska ha skiten när de ställer till bråk. Och uteslutas. Där kan du göra jämförelse med Sverigedemokraterna. Det blir problematiskt med den jämförelsen med islam, därför att precis som du säger, ledarna är ju, för det första är det väldigt svårt att säga vem är högst. Mm. Du vet i alla fall inte det, jag vet inte det heller. Och kanske nej, precis, heller. Så det finns liksom inte något medlemskap i religion på samma sätt som i förening. Men vad jag vill komma till är att, och jag har ju haft den här diskussionen tusentals gånger med människor som kanske är något mer radikala i sin liksom, islamkritik än vad jag själv är. För jag vill ändå säga det att jag tycker att den intellektuella liksom, ansatsen att vi ska ha en religionsfrihet ändå är vettig. Alltså, jag ska inte berätta för någon enskild person vad de får tro på eller inte. Och nu råkar det vara så att det finns människor som kallar sig själva muslimer, som inte ställer upp på våld, som inte ställer upp på att det ska finnas lagar som omfattar människor som inte har valt att omfattas av dem, som inte tycker att det västerländska samhället ska anpassa sig så att säga världsligt till någon religion, som ändå kallar sig muslimer. Och för mig är det en väldigt viktig principsak att de måste kunna få göra det utan att jag till exempel då ska ta avstånd från dem personligen. Och det är också en orsak till varför man kan hålla sig till islamism när man kritiserar. Ja, alltså det finns ju ett skäl till att det har blivit mera aktuellt, eller väldigt aktuellt att prata om islam, är ju just att det har skett en radikalisering sen Irans revolution 1979 med Ayatollah Khomeini. Sedan dess så har liksom islam radikaliserats. Och Nalin Pekgul, den socialdemokratiska, hon var ordförande för S-kvinnorna ett tag, hon sa någonting ganska bra vid ett tillfälle, hon säger mycket mindre bra också, men det var det att de konservativa muslimerna, de agerar inte utåt, utan där är det för sin egen välbefinnande, sin egen utveckling så att säga, som man följer lite olika religiösa regler, och mot de då som bryter mot islam då, kristna och otrogna som det heter, det är Guds sak att straffa dem. Det ska man inte göra själv. Nej. Och det är liksom de konservativa muslimerna. Och det här tycker jag är viktigt att komma ihåg, för att jag hör ju ofta hur man säger att de som är värsta radikalerna kallas i medierna konservativa islamister. Och det är alltså precis tvärtom. De är radikala utövare. De sätter sig över Allah och ska genomföra Allahs regler som människor. De konservativa är lite mer kristna. Medan de konservativa har det här med, för det förstår jag, jag är agnostiker, liksom, jag har svårt för det här med gudsbegrepp och så vidare, men det finns i kristendomen morallärare och annat som är vägledande, som vi skulle kunna ha nytta av, och som man har haft, som vi har haft nytta av under 1900-talet när vi har byggt det svenska välståndet. Jag tror inte det hade skett utan den kristna moralläran så att säga, i botten. Jag kan inte tillräckligt mycket om islam för att säga det när det gäller på den här nivån, men
om det finns det där, då är den inte skadlig på den nivån att man har vissa sedvänjor som gör att man uppför sig väl och bra så att säga i den här konservativa kontexten, utan då är det just den radikala delen som man ska angripa, och det där tycker jag man borde kunna diskutera mer om. Men vi behöver göra det finns väldigt mycket att diskutera. Jag tycker inte att vi har tömt ut det här ämnet alls, men vi har ju å andra sidan ägnat lite för mycket tid åt det. Ja, vi skulle vara kort om detta, sa vi. Sa vi att du skulle vara kort om detta? Nej, men det är en punkt på ett domstadsavsnitt. Jag kan säga mina sista ord, och det är att jag tycker att det är tydligt att man från Annie Lööfs och andras sida reagerar på det här mest för att få lite medieutrymme. Ja. Det är inte något intellektuellt genomtänkt, liksom, det finns ingen botten i att gnälla om det här. Nej. Utan det är ju fånerier från andra politikers håll, och det gäller även tyvärr Moderaternas märkliga överreaktion på Jomshofs uttalande. För att det fanns ju öppet på SVT Play att bara titta på vad som hade sagts. Det var ju uppenbart vad Richard Jomshof menade. Om man inte förstår att han pratade om politisk islam när han så tydligt gick igenom liksom olika samhällen och olika men som samhällen med islam då som grund har. Om man inte då förstår att han pratar om islam som ett styrelseskick, det vill säga islamism, då ska man inte syssla med politik eller opinionsbildning, för då förstår man för lite. Ja, och jag tror ju att den stora svenska allmänheten håller med precis som allt han sa, men man tänker samtidigt, i Sverige får inte säga så. Och ska jag ta ett par avslutande ord på en 20 minuter bara. Nej, men jag är på samma nivå som du, Dick, att jag är inte så fruktansvärt insatt i islam. Alltså man måste ju i princip gå igenom någon sorts universitetsutbildning för att liksom... Och då har du bara någon variant av det. Ja. Men jag försöker förstå. Och jag, så här, om jag översätter mig själv som sekulär kristen till sekulär muslim, hur hade jag agerat då? Och jag tycker att om det nu finns så väldigt många muslimer i världen som inte ställer upp på islamismen, var någonstans i den rörelsen? Och varför kallar man, om det hade varit så att om kristendomen hade betett sig på samma sätt som islam eller islamism beter sig, med ett kristet brödraskap som styr länder och håller på, då hade jag nog kraftfullt tagit, då hade jag inte ens kallat mig för sekulär kristen, då hade jag nog vänt med ryggen. Jag vill inte ha liksom ordet kristen, jag vill inte att det ska förknippas med mig, jag vill inte ens att det ska förknippas med svenska staten, utan då hade jag liksom drivit linjen ur opinionsbildningssynpunkt att vi ska stryka kristendom ur Sverige. Vi får gå tillbaka till asatro. Alltså, men det är inte ett argument riktigt. Alltså jag förstår ja, och grejen är att jag förstår inte. Jag skulle vilja att någon som jag, fast som muslim, sitter och förklarar. Men jag kallar mig fortfarande muslim därför att det finns de här goda krafterna. Absolut. Men även om man tar det mest attraktiva landet, muslimska landet i världen, jag tror att det är Turkiet. Vad tror ni? Nej. Det har varit det. Med Atatürk, han drev ju en linje. Men han var ju för att, mot islam. Eller ja, han ville ha en sekulärt samhälle där religionen, då, islam, bara utövades i hemmet. Utan alla höga militärer och alla domare var sekulära. Men det har ju ändrats nu med AKP-partiet. Erdogan gör ju tvärtom. Ja. Men jag trodde du skulle säga Förenade Arabemiraten. Ja, det är ju trevligt att bo i, men de är ju inte jätte demokratiska och trevliga. Nej, jag vet, det kanske är så att Förenade Arabemiraten idag är... Nej, jag vet inte, men det är inte en demokrati, så det blir problematiskt. Det blir problematiskt. Men däremot så finns det är inte heller en demokrati i fullvärdig mening, tror jag, Jordanien. Men där har de ju, där finns det ju en enande kraft i form av kungen som är väldigt tydlig med att när man är jordanier så är man jordanier i första hand. Man presenterar sig som jordanier. Mm. Det spelar ingen roll vad man tillhör för religion, utan man är jordanier. Man har väl rätt mycket kristna där också? Ja, och jag har ju varit där några gånger. Jag upplever ju att det är ganska många kristna, men i skriftliga källor så står det att det är några procent bara. Jag vet inte riktigt vad jag ska lita på, för att när jag frågat folk på plats så har de sagt att det är 20%.
Men jag tror att Wikipedia säger några få procent. Det är lite konstigt det där. Men... Det kan vara så att de har en inflytande på betydelsefulla positioner. För det, så gjorde även Saddam Hussein. Mm. Så hade de kristna som var 3% under hans styre. Han led dem få ganska framträdande positioner därför att de skulle aldrig kunna utmana honom. Mm. Medan andra muslimer skulle kunna utmana Saddam Hussein om makten. Mm. Så därför vill han inte ha... den typen av personer i sin närhet. Så det är mycket i maktfrågor. Ja, men återigen, nu har jag sagt att jag ska avsluta det här ämnet massa gånger, men en person som jag träffade i Jordanien som jag umgicks väldigt mycket med var en taxichaufför. Nu låter jag som en sån här dålig utrikeskorrespondent som alltid har pratat med en taxichaufför. Men han heter Mohammed och han var muslim enligt papprena. Men alltså, vi drack ju öl, inte varje kväll, men vi drack öl ganska många gånger. Han bjöd på öl. Han ville ha snus för övrigt. Han hade träffat många svenskar. Jag frågade han om rörande hans döttrar. Han sa, jag har en dotter som inte vill ha slöja, då behöver hon inte ha det. Och så en dotter som har valt att ha slöja själv. Det var ju en sån här person som du skulle vilja träffa. Och fråga, liksom, och i hans fall var nog svaret att han är född in i den religionen och han har inte valt det själv, men han kallar sig muslim ändå. Men jag vet inte om han brukade gå till moskén, men jag har väldigt svårt att tro det. Nej, och den moské han går till, nu ja, har en källa till kunskap jag har är ju Hanif Bali. Mm. Så att, många kanske skulle säga att det är fel typ av källa, men ändå, han och många andra hävdar att det finns ju typ inga liksom icke-radikala moskéer. Mm. Och då undrar jag så här, för det var där jag skulle liksom komma till. För det första, är man sekulär, då går man inte i kyrka. Alltså, då går man ju på kyrka på begravningar och dop. Det är en tradition. Så att någonstans så är ju han religiös. Och då undrar jag, så här, de här krafterna, då, om det finns så väldigt många av 1,8 miljarder, om det finns då flera hundra miljoner, kanske en miljard, som är icke-radikala. Mm. Var är de då? Nej, men det är det som är problemet. Och det var därför jag var väldigt tydlig med att säga att för mig räcker det med att det är en person som bara är muslim, som inte är islamist, för att jag ska vilja göra den distinktionen av ren respekt. Ja, okej, men det är därför... supporterklubben. Att ja, du bryr dig inte om Dick här är medlem i den här supporterklubben som slaktar folk på matcher och sådär. Ja, så tycker jag att det är bättre att jag fördömer fotbollsvåld än att jag fördömer supporters. Ja, men tyvärr, det spiller över på Dick då. Ursäkta, Dick. Ja, jo, tror jag det, och exempel. Det gör det ju i verkligheten också. Och då undrar jag så här, varför går inte Dick ur den här fotbollsklubben? Nej, men, och nummer två... Nej, men, låt oss säga att det inte är en klubb. Han är fotbollssupporter. Han är fotbollssupporter. Ja, andra fotbollssupportrar begår våld. Varför ska Dick få skit för det? Det är väldigt intrikat uppbyggt. Jag hade slutat titta på matcher live. Jag hade gått hem och tittat på tv. Men om man har hela världen omkring sig som är likadan, så blir det ju lite svårt. Va? Och det är så mycket konstigheter med islam också. Alltså, de här terroristerna på 9/11, de söp ju och gjorde mängder med brott mot Koranen innan de flög med planen. För de ansåg tydligen att ja, då kan vi göra hur mycket synd som helst. För i och med att vi skickar in planen i byggnaden här, så får vi upprättelse. Mm. Så det är mängder med konstigheter där som är väldigt märkliga. Det är minst ett specialprogram, kanske tre. Ja, då går vi på nästa punkt. Mm. Öppen konflikt på Samtidets redaktion hade jag tänkt säga, men det var Bulletins redaktion. Jag visste att ni skulle försöka ta den. Ja, du känner mig, Linus. Mm. Nej, men vill du börja här, Linus, för en gångs skull? Eller? Nej, jag tycker att Nick ska börja. Nick börjar. Jo, nej, men det är ju Bulletin, då, den här nya borgerliga tidningen på nätet som det har... Ja, det blev ju basunerat ut väldigt mycket under hösten då, av olika skäl, och som startade då, var det strax efter jul eller strax innan jul, ja, i alla fall runt nyåret, och har ju anlitat mängder med kända namn från borgerliga tidningar, ledarskribenter och så. Men där det nu då har avslöjats att det finns väldiga interna konflikter, där den första chefredaktören har avgått och den som är tillförordnad nu vill ägare sparka då. Så det är en väldigt turbulens. Och det jag förstår är ju det att man inte har klargjort rollerna, vilket förvånar mig lite grann. Att i en
ja, även i ett bolag, men framförallt i en nyhetsbolag så är det ju väldigt tydligt skillnaden mellan att vara redaktion och vara styrelse och vara ägare. Liksom, det är tre olika funktioner på tre olika ledder, och där redaktionen och ansvarig utgivaren alltid har full kontroll över produkten, det journalistiska arbetet. Och styrelsen i ett aktiebolag är ju bara så att den tillsätter och avsätter chefredaktör och ja, ledande funktioner, så att säga. Den styrelsen ska ju aldrig lägga sig i dagligt arbete. Och aktieägarna är ytterligare ett steg tillbaka. De ska ju egentligen bara ha koll på om styrelsen gör sitt jobb och håller koll på att verksamheten fungerar, så att säga. Men här har de då zigzackat mellan de här nivåerna hejvilt. Och det förvånar mig lite grann att man inte... Ägarna är ju inte vana vid större medieredaktioner, men det är ju de som anställts, så att de borde ju ha tydliggjort eller i alla fall fått bekräftat att det är enligt svensk journalistiska publicistiska praxis som vi ska jobba. Det skulle jag gjort om jag hade varit inblandad i det, och man vet ju det att en del av de här ägarna har ju varit ganska tuffa i olika debatter, så att säga, och uttrycker starka åsikter, och då är det väl klokt att veta vad det är man ger sig in i. Ja, Linus, vill du säga något eller ska jag säga något? Ja, jag satt och tänkte här på hur härligt det är att ha en sån här liten tight redaktion där, ja, där Dick är ansvarig utgivare. Vi skriver väl oftast manuset tillsammans, även om du är den som börjar ofta. Eller manus är väl kanske fel körschema i alla fall. Och vi kan ha öppna redaktionsbråk här i sändning eller inspelning. Det är inga problem. Nej, jag bara inser hur lyckligt lottad man är att man slipper den typen av konflikter. Men det är precis, jag har inte så mycket att tillägga för utöver vad Dick har sagt, av den enkla anledningen att jag har ingen lust att bli en del av det här bråket. Jag känner flera inblandade och känner till ännu fler. Och jag har mina åsikter om dem och jag har absolut starka åsikter om hur det kunde ha blivit så här. Men den enda pusselbiten som jag också vill lägga till, det är ju precis som Dick säger, att det här kunde jag antagligen undvikits genom att göra en väldigt tydlig rollfördelning från början, så att alla förstod vem som hade rätt att tycka och tänka om vad inom organisationen. Och sen har vi ju tidigare pratat om det i podden, att det är lite märkligt att det blev en sån hype innan det ens fanns något skrivet. Mm. Och det är inte heller en bra grund, så att säga. Då blir det ett jag ska inte säga luftslott, för det låter nedlåtande och det är inte meningen, men det blir en förväntan som kan vara svår att fylla, och det i sin tur är inte nödvändigtvis någonting bra. Nu vet jag att man från Bulletins sida inte tycker att man har gjort någon sån kampanj för att lansera sig, men då har man spelat det mediala spelet väldigt, väldigt okunnigt och ovant i så fall. Men det finns två saker som jag tror har spelat in. Dels corona här, de här redaktionsmötena som nu har läckt ut då, eftersom de har skett på Zoom eller ja, något verktyg där var och en sitter hemma hos sig. Och det är ju känt att människan är ju så att är man inte i samma rum som den man pratar med, så konflikten kan lätt trappas upp högre än vad det hade hänt om man hade suttit i samma rum. Mm. Och det tror jag, det var det jag tänkte på när jag hörde de här inspelningarna. Det där hade inte hänt om de hade suttit ner tillsammans i samma rum. Men det är ju corona. Det andra är ju att de här andra ägarna i styrelsen, eller de andra i styrelsen som också är ägare då, har liksom finansiell, flera av dem i alla fall finansiell bakgrund. Alltså håller på med kapitalplaceringar och så. Och då är det klart, om den här tidningen ska leva på prenumeranter, då finns ju en anledning att pumpa ut att det här kommer, det här blir jättebra. Det är ju den vanliga liksom säljmodellen. Och då har liksom ekonomin och den sidan fått ta över från det här att en redaktion kanske ska bygga successivt, att man anställer några kärnfunktioner och så ser man till att de fungerar först, och sen går man vidare och utvecklar varje led så att det har satt sig en struktur, istället för att plocka in folk från alla möjliga håll på en gång. Mm. Så jag tror att också finansieringen har spelat in här. Mm. Jag tycker att det är
det är ju väldigt tråkigt att det här inte har fått en så bra start. Mm. Vi vet ju inte om det kommer att funka. Det kanske kommer heta Bulletin 2.0 om 3 månader, vad vet jag. Men hittills så har det ju inte fungerat så bra organisatoriskt. Däremot tycker jag att de har publicerat mycket bra material. Mm. Både poddar och ledare. Men det var, jag vill ta fasta på det Tove Livendal skrev i sin ledare häromdagen, att det är ju, alltså man tror ju någonstans att det här är liksom en bransch. Det är väldigt kända personer. Mm. Jag ska inte säga någon namn här, men det är många namnkunniga. Mm. Men anledningen till att de har gått över till Bulletin, enligt vad Tove Livendal skrev, åtminstone antydde, var ju att de kanske fick bättre betalt där. Bättre arbetsvillkor. Skriver hon det? Mm. Ja, det ska vara lite osagt. Jag läste det i alla fall. Okay, sen om jag läste mellan raderna. Ja, eller var det. Men det här är ju liksom lite grann som musiker. De kan vara otroligt framgångsrika och sen så tjänar de inga pengar. Och det här är, hur kommer man åt det här? Folk som är väldigt, väldigt duktiga och väldigt, väldigt uppskattade. Hur kanaliserar man pengar från vanligt folk till den typen av personer? Vi har ju, alltså, en direkt konkurrent till Bulletin är ju public service. Även om det ena är tryckt media och det andra är så att säga. Alltså public service har ju väldigt mycket webbtexter. De har väldigt mycket webbtexter, mm. Precis. Och då, de konkurrerar ju ändå om, alltså, någonstans, pengarna tas någonstans ifrån. Om inte public service-avgiften på skattsedeln är väl 1500 kronor eller sånt där. Så att man skulle lägga det som privatperson, om man inte bara tog dem och gick ut på krogen, utan man tog de pengarna och sen så la man dem på en tidningsprenumeration. Då kanske man skulle uppskatta, då kanske liksom det skulle bli vettig konkurrens och man skulle uppskatta den här journalistiken bättre. Men det, jag har ingen åsikt här mer än att jag läste Tove Livendals ledarsida och att jag tycker att det är tråkigt. Ja, jo, det behövs ju verkligen flera röster från ett annat håll än det här vänsterliberala PK-spåret som är ju dominerat till 99% i Sverige, så det behövs ju verkligen det. Men det, jag är förvånad över att man inte har kunnat sjösätta det här på ett bättre sätt. Det är en tredje sak som man skulle kunna ta upp, som jag också skrev om i Samtiden i helgen. Det är att en ny mediestudie visar att nyhetskonsumtionen har gått ner med 25% i USA efter att Donald Trump förlorade. Just det. Och för jag har nämligen märkt i Samtidens antalet klick på Samtiden har minskat under december. Och titta, fan, har vi blivit sämre eller är det konkurrensen från Bulletin som gör att inte folk går in på Samtiden längre, eller vad fan är det? Men jag tror att det ligger någonting i den studien, att det är många personer som inte har ett sånt där jättestort intresse av nyheter och medier, har ändå lockats in i det här eftersom Trump hade ett underhållningsvärde och det är därför svenska medier har haft så mycket artiklar om Trump, därför att han drar klick, va? Han drar intresse. Och nu försvann han i november, så att hela nyhetsmarknaden har liksom, ja, inte imploderat, men den har gått ner kraftigt, och då startar Bulletin. Så det är också det kan också ha en effekt av att de inte har fått den utväxling de har önskat, tror jag. Och det skapar ju nervositet. Sen så skulle jag som investerare kanske dra öronen åt mig om någon kom och sa, hörru, vi skulle vilja pengar för att göra någonting som var jättepopulärt förra århundradet, årtusendet också för den delen. Skriven text menar du? Ja, jag älskar skriven text, och jag vill säga det, att jag vill att det ska gå bra för Bulletin. Jag har ju alltid sagt det, att svensk mediemarknad är värdelös för att vi har för få röster. Och nu råkar det vara en röst som dessutom faller mig i smaken. Åtminstone till stora delar. Så det är klart att jag vill att det går bra för Bulletin. Men jag är inte särskilt imponerad hittills. Sen så skulle jag bara vilja en passning angående det där med högre löner och så.
Det är väl nästan självklart om man ska locka skribenter från trygga anställningar på etablerade medier till ett nytt projekt som är uppenbarligen skakigt då, inte minst här i retrospekt, men det hade man ju kunnat räkna ut innan. Det är klart att om man ska rekrytera någon från en statlig anställning på ett verk till en startup inom vad det kan vara, det är klart att man måste... Ja. Precis, men kanske man inte skulle satsa på alla på en gång. Nej, det blir liksom en övertung start. Ja, nej, men det beror på hur mycket pengar som finns i projektet. Alltså jag tycker ju, ja, men så här, om man vill annonsera en giftermålsannons eller vad det kallas för, bröllopsannons eller en dödsannons. Alltså att jag då tvingas betala pengar till en tidning som bedriver en politisk kampanj mot Trump och alltså för mer globalism. Alltså jag tvingas ju att betala pengar till någonting som jag absolut inte står för. För att få in annonser. Ja, det är Svenska Dagbladet, DN, vad som helst. Det kanske politiken skulle satsa på. Dödsannonser, ja precis. Jag tror att det här är ett av Eriks många exempel. Det är många exempel, men det är, alltså, det, jag tycker att det är tänkvärt. Därför att det finns inte en stor rikstäckande, eller vad man säger, tidning med en gedigen redaktion i alla fall idag som inte är för globalism, för någon sorts flumliberalism och gud, vad du vill. Alltså det behövs en tidning som tar konservativa perspektiv, borgerliga perspektiv, libertarianska perspektiv kanske. Då har du 25-30% av Sveriges befolkning. Det behövs en tidning, och om de här 25-30% av Sveriges befolkning inte är beredda att finansiera det, ja, men de kanske kan hitta sina nyheter på Omni. Alltså, eller du har på... nog fler, du har nog fler procent än så. Därför att det som drar klick till Expressen, Aftonbladet, Svenska Dagbladet och DN, det är ju inte bara deras politiska extremism, utan snarare trots deras politiska extremism i många fall. Jaja, alltså folk som läser Aftonbladet, det är nog bara en liten del som förstår att de är sossar. Eller som förstår att de stödjer sossarna. Liksom. Genom att klicka på dem. Genom att klicka där. Jag tror att de flesta går in och läser att nu var det en bilolycka här i. Så det beror på formatet. Alltså jag tror att en konservativ, högerinriktad tidning med skriven text som riktar in sig både på tyckande och nyhetsförmedlande skulle kunna ha en mycket större potentiell läsarskara än 30%. Precis det. Jag känner en del, jag ska inte heller nämna några namn, gamla, vad ska man kalla dem, strateger i opinionsbildning i stort. Och jag framförde faktiskt då när det här internet kom, den här nya flugan som skulle dö enligt socialdemokratiska kommunikationsministern. Ja, hon sa det, men ja. Ja, det tolkade så, ja. Där på 90-talet. Så här, men vad bra, då kan vi ju samla alla goda skribenter och ha dem på en, och då sa han, nej, det samlar du alla på ett ställe så får det mycket sämre genomslag än om de här olika rösterna med lite olika klang finns i alla andra sammanhang som finns i medievärlden. Så att, det var länge sedan vi hade en Ulf Nilsson på Expressen, tyvärr, som ett exempel. Han var ju en sån röst som gick väldigt långt åt konservativt högerhåll många gånger. Men det är inte så många sådana nu. Nej, precis. Nej, det är frågan om det har skett någon förändring. För jag tyckte att det var ju klokt att inte samla alla på ett ställe, utan att de finns. Och det är precis det som har hänt nu med Bulletin, att man har plockat då från flera redaktioner på etablerade tidningar och satt dem i Bulletin. Och enligt den här gamla strategen så men det är ett sätt att döda dem. Jo, men vad har de för val? Alltså det är ju det har ju kommit indikationer på att vissa av de här har ju blivit tillrättavisade på sina gamla redaktioner då. Och den här Mats Skogskär som inte just det, han blev sparkad för en helt uppenbar tweet att vänstern går igång på
det här att man bygger upp en etnifierad underklass i västvärlden. Mm. Det är en uppenbar, alltså visst, han kan ha fel, men bevisa det då. Mm. Ja, så att det här, och då måste man ju då, i och med att alla andra tidningar har lämnat fältet öppet för 25-30% av väljarkåren. Mm. Just det. Jo, men då borde det vara någon sån som Murdoch. För honom, han är ju ett unikum, liksom, som australiensaren som först tog över farsans tidning som var på Dekis och gjorde den till en framgångssaga och använde de pengarna med att köpa flera tidningar i Australien, sen tunga tidningar i Storbritannien då, Times, The Sun och så, och sen Wall Street Journal och Fox News, tv-kanal. Utifrån den här kommersiella bedömningen att ja, men hälften av folket röstar ju inte vänster, men alla tidningar är vänster. Mm. Det borde inte finnas en pengar att tjäna här. Men då måste det vara enorma satsen. Då kan det inte vara, även om det är 10 eller 15 eller miljoner. Men nu sa du att miljoner. Man skulle rekrytera försiktigt. Och nu säger att det var utifrån de nivåerna man har pratat om i det här sammanhanget. Mm. Även 50 miljoner om det skulle finnas i kassan så tar det slut om man har väldigt bra löner på väldigt många skribenter. Då skulle man ju ha i så fall en Murdoch. Det kanske så de har gjort, att de har en Murdoch-satsning men inte hans pengar. Ja. Mm. Ja, men vi får väl ta kontakt med dem och berätta hur man löser problemet. Tyvärr har vi inte pengarna dock. Ja, men vi kan säga till dem att vi råder att övertyga en multimiljardär. Slipper fängelse trots att gruppvåldtagen flicka nästan förblödde. Det här får bli en av de kortare nyheterna. Jag tycker det är intressant att ta upp lite grann om vad som händer i Sverige idag. Och det är alltså att hovrätten har då nu nyligen tilldömt en kille 20-årsåldern några veckors samhällstjänst när han var med och gruppvåldtog en tonårstjej i en kolonistuga på Järvafältet då nära Rinkeby en hel natt, och det slutade med att de körde upp pistolen och hon blev kraftiga blödningar. Och detta resulterar alltså i några veckors samhällstjänst. Jag tycker det är fruktansvärt. Nu anser ju domstolen då att när det här hände, kom vi den ungdomsrabatten då var den här fjärde gärningsmannen som är dömd nu då 15 år. Så då är ju väldigt mycket ursäktat i Sverige. Och sen så har det ju då gått 5 år innan de hittar honom på DNA. Mm. För att de tre är ju dömda tidigare då. Eller tre av de andra, man vet inte hur många som det var totalt. Medan det här tog det då 5 år innan man i ett annat sammanhang topsade honom och hittade honom och åtalade honom då för det här brottet. Men jag tycker det här är återigen ett bevis på att svensk kriminalpolitik är havererad. Mm. Det fungerar absolut inte i enlighet med, man brukar prata i kriminalpolitiken om att lagstiftningen ska ha förankring i folket. Det allmänna rättsmedvetandet. Just det, medvetandet att det ska stämma överens. Här stämmer ingenting överens. Nej. Alltså det är fruktansvärt att det kan få gå till så här. Och det är Morgan Johansson och Socialdemokraternas fel de senaste 6 åren. Och innan det är Beatrice Ask och Fredrik Reinfeldt under 8 år. Som inte har skärpt upp det här. Alltså jag är alldeles för lite insatt i det här fallet för att veta exakt vad den här idioten, om jag får uttrycka mig så, var delaktig i. Men har de inte DNA-spår så är han i värsta fall väldigt delaktig. Mm. Spontant så tycker man ju att han ska sitta i något decennium i alla fall i fängelse, oavsett roll i det här övergreppet. Vad fick de andra för? Nej, det har jag inte klarlagt här, utan Nej. Det var den här hovrättsdomen som är det aktuella då. Men om vi går bort från dem om och männen, alltså åldern spelar ju ingen roll. Alltså, jag tycker inte det. Jag tycker inte att grova sexualbrott eller andra grova brott som överlagda mord och sådär. Jag tycker inte att det är intressant huruvida någon är 15 eller 18.
jag tycker att det kan vara intressant i om man är ett gäng barn som mer eller mindre oavsiktligen gör någonting som liksom går över styr. Liksom, man råkar elda upp en simhall fast det var inte planen. Det var kanske svårt att elda upp en simhall, jag vet inte. Men det var ett dåligt exempel. Men då kan jag tycka att då kan man ta lite hänsyn till grupptryck och sådär. Men det här är ett grovt brott mot en annan människa. Han ska sitta i fängelse. Jo, men det är Storbritannien. Det var ju någonting som blev Tony Blairs genombrott när han var juridisk talesperson för Labour och pratade om det här mordet på en de två pojkarna. Ja, de var 10-årsåldern och dödade en treåring. Slog ihjäl. Då beskrev han det på båda, det är ju det som är det, att vi ska bekämpa brott men också orsaker till brott, det är Tony Blairs version. Man kan ju inte av bara... Och de satt alltså inne tills de var över 20 år, de här två som gjorde det, och det är Storbritannien, det är liksom en barbari. Nej. Och så borde vi ju också ha det. Ja, absolut, i alla fall om man är 15 år, ja, även om man är 10 år och mördar någon, jag hoppas att det aldrig händer. Nej, men jag tycker att det, och de här, att det har gått 5 år, vad fasiken spelar det för roll? Han ska ju ha, i så fall ha högre straff, så att han fått vara fri i 5 år. Så det är, ja, där är det ingen tvekan. Och det är därför den här punkten kan bli ganska kort, det är ganska enkelt. Ja, men om vi försöker analysera här, och jag tror att det här skedde ju en kolonistuga, och jag skulle inte bli förvånad om Socialdemokraterna nu vill förbjuda kolonistugor. Nej, ja, just det. Så bedrar Strandhäll och Socialdemokraterna debatten med hatinlägg. Dick, det här låter ju... De kan väl inte bedra debatten? Jo, det kan man. Det kan man. Det, och det kommer att bli mycket mer av det här. Och jag gjorde ledare om det i helgen och den blev väl spridd. Och det är nämligen att trollkonton går in och kallar sig Sverigevänner och använder Sverigedemokraternas officiella logga, och så skriver man på ett byråkratiskt sätt att detta konto är inte kopplat till officiellt till Sverigedemokraterna. Och bara den texten antyder ju att det är någon som sitter på en organisation som friskriver sig, inte en privatperson. Och andra bloggare har förtjänstfullt letat på sådana här konton, för anledningen till att det trollkontot som då har 5 följare och skapades i slutet på februari har Annika Strandhäll lyft upp som exempel på sverigedemokratisk förskräcklighet, även om hon inte nämner Sverigedemokraterna direkt, men Sverigevän och att hon använder inlägg med den här loggan gör ju det att hon, som har varit minister och tillhör en av de mest namnkunna i socialdemokratin, sprider trollkonton som hon då stämplas som att, och titta vad mycket rasism vi har. Alltså, det kontot har förresten nu stängts ner, vad det nu kan bero på när det har uppmärksammats. Alltså, jag tror att det finns en stor risk att det finns folk, åtminstone med socialdemokratiska sympatier om vi säger så, som sitter och skapar konton och sprider rasism. Det är klart, och, så, det. Och så sitter socialdemokratiska toppar och säger, titta vad förskräckligt det här, och det här måste vara en sverigedemokrat. Alltså, de är själva de som driver rasismen på nätet. Och det måste vi vara uppmärksamma på. När jag har lyft det här mot journalister, de här anonyma inläggen som inte är skrivna med ett sverigedemokratiskt språk ens. Alltså, är man rasist så är man inte sverigedemokrat, punkt. Varför skulle vi ta ansvar för dem? Det kan ju lika gärna sossarna själva som har skrivit de här. Va? Det tror du väl inte? Men jag vet ju, jag har ju sett människor i demonstrationer andra av sossarna, eller åtminstone deras ungdomsförbund, som har kastat sten på andra människor. Menar ni att det här skulle vara en högre tröskel? Ja, men vad är det för liksom sjuk idé att de här människorna, svansen till sossarna eller SSU, som tycker att det är okej att kasta gatsten på andra människor, skulle de ha sådana liksom moraliska betänkligheter med att skapa ett konto på nätet? Det verkar ju helt galet. Nej, det tror vi inte, säger de, journalisterna då.
Nej, men så, det är så. Ja, och de spelar med i det här, och det är därför det är så viktigt att vi, en av de här som vi avslöjar sådana här konton och skriver det. Budskapet till alltså de som följer Twitter och är genomskåda utropstecken, och det är en utmärkt sammanfattning av det här. Vi kan inte förbjuda, vi kan inte bevisa exakt vem som har gjort vad, men alla som följer sociala medier måste vara medveten om att man från vänstersidan nu är så panikslagen att man sitter och sprider rasism för att kunna anklaga sina motståndare för detta. Exakt, och det här är också en av anledningarna till att jag hemskt gärna skulle vilja se den här möjligheten att verifiera sig med bank-ID. Ja. Så kan vi strunta i det här, för det här är ju en del i deras krig, för de har ju förlorat den riktiga striden, för de har inga argument kvar, och då måste de börja med den här brunsmetningen och liksom fake-hatet. Och jag tycker att det är en växelverkan som journalistkåren måste vara väldigt medveten om. Annika Strandhäll kommer att sluta skriva såna här puckade saker den dagen som hon slutar få uppmärksamhet för dem. Eller när hon får frågor om det. Varför retweetar du någonting som du vet inte ja, är den avsändaren du exakt. Antyder? Så att, säga, att hon får svara på sin moraliska ställningstagande genom att sprida sånt. Jag tänker om jag skulle... Alltså, kommer ju en massa hat och hot naturligtvis till Åkesson, till partiet. Tänk om vi skulle säga att det här är sossarna. Ska vi få hela uppslag i tidningen att titta på sossarnas hat här? Det är sjuklöven, kan du skriva. Ja, exakt. Ja, nej, men precis. Så det här är det vidare. För nu, precis innan vi gick ner här, så såg jag... För de blir mer affärerade nu, för nu kunde jag ju peka på... Titta, det här kontot startades det och det datumet, har bara 5 följare. Det vill säga, det är ett bluffkonto. Mm. Och Annika Strandhälls blixtsnabbt lyfter det. Mm. Nu, det senaste jag såg var att hade någon gjort en bild, skärmdump av ett konto med att om Sverigedemokraterna fått styra hade Tusse inte vunnit Melodifestivalen. Och så var det liksom en skärmdump av ett inlägg som man då hävdar är någonting som Sverigedemokraterna har spridit. Mm. Så att, då tar man ytterligare ett steg bakåt i möjligheten att kunna följa, så att säga. Va? Så att det är ett enormt bedrägeri som Socialdemokraterna, bedrägerimaskin som Socialdemokraterna verkar, vi har ju som sagt inte bevis, men de verkar bygga upp det. En enorm apparat. Mm. Och det man kommer att tänka på är Richard Nixons vad han kallade det, den här dirty business, liksom att nu ska jag inte säga vad som hände, för då kommer sossarna att göra det, men det är alltså liksom enormt moraliskt förkastliga metoder som används, och de som gör det är inte demokrater. Ja, men det är ju så i alla slag, nu är det här inte ett krig utan det här är en politisk strid, men i alla typer av kraftmätningar där den part som ser sig som överlägsen ändå förlorar, så kommer den att begå en massa vidrigheter. Så det kan vi se liksom i historien, att man tar till, man går lite åt det otillåtna hållet hela tiden. Alltså jag tror att jag känner många socialdemokrater som skäms ögonen ur sig för det här beteendet. Mm. Och jag hoppas att även Annika Strandhäll skäms ögonen ur sig. Ja, men verkligen. Det är nummer ett, det man borde göra, vilket kanske inte är möjligt, men om det hade varit möjligt så skulle man ju hitta den personen som har liksom suttit vid tangentbordet och skrivit det här, och det kan ju säkert Twitter och polisen hjälpa till med, men det är ju inte brottsligt. Nej, precis. Men om inte det går, nej, men då tycker jag faktiskt, och ta fram den här personen och alltså publicera, hänga ut, absolut. Precis. Så att han har gjort det här, eller hon, och är kopplad, kan då ha en koppling till Socialdemokraterna rent officiellt. Det vet vi inte. Det kanske var bakom en VPN-tunnel på Sveavägen 68 som... Ja, det vet man inte. Nej, det vet vi inte. Vi har inte en aning. Men om nu det inte går, då tycker jag verkligen att Sverigedemokraterna liksom ska gå ut och säga att ja, det här är hemskt. Vi vill göra allt vi kan för att ta reda på vem den här personen är. Vi tror inte att han eller hon är sverigedemokrat. Men om ni vill att det här ska upphöra, då ska vi göra precis som du sa, Linus. Mm. Då är det bank-ID-verifierade konton på Twitter, på Facebook. Mm.
på Instagram och de här stora jättarna. Sen kan vi ha de här skumraskforumen. Jag tänkte säga det faktiskt. Flashback till exempel. Ja. Eller andra forum där du faktiskt är anonym. Det behövs och jag tycker det är jättebra. Ja. Mm. Men man kan inte ta det som skrivs där som intäkt för någonting. Men där är alla det som anonyma människor skriver, det behöver man inte bry sig om. Så enkelt är det. Nej, men precis. Jag säger Annika Strandhäll borde inte bry sig om anonyma konton på Twitter heller. Överhuvudtaget nej. Det är återigen här, det är det politiska ledarskapet som saknas i Sverige. Mm. De som har makten beter sig som svin. Mm. Och då gör ju väldigt många i allmänheten det också. För det är, om ledarna, de som har maktpositioner, höga löner, betalda av staten, beter sig som Morgan Johansson och Annika Strandhäll, då finns det ju ingenting som hindrar alla andra att göra likadant. Nej. Va? Nej. Och så måste man ge konsumentinformation. Alltså, Sverigedemokraternas logga är inte skyddad. Det är tillåtet att kopiera Sverigedemokraternas motståndare, kopiera den och skriva massa skit och skicka med loggan. Jag tror att många tror att det är skyddat. Det är inte skyddat. Tillåtet om till exempel sossarna skulle göra det på ett flygblad. Då tror jag inte det är tillåtet. Då får du inte, då går det under falsk flagg. Jag tror att det var något sånt juridiskt debakel mot något parti för inte så länge sedan. Mm. Men att anonyma konton på nät, vi har ju försökt tidigare anmäla konton som har, och det är inte otillåtet. Nej, för att det är ju det som gjorde till exempel på Annika Strandhälls sida, det som gjorde det så uppenbart var ju att SDs logga var på den hon kastade skit, va? Mm. Och då tog ju folk att då måste det ju vara de som är avsändare som är loggan. Va? Och det måste vi i så fall då konsument informera om att loggan kan användas av vem som helst enligt svensk lag på nätet. Och därför kan man inte ta det som intäkt för någonting. Men oavsett vem det är som står bakom det här kontot, om det är någon på Sveavägen 68 eller om det är någon annan som vill hjälpa sossarna, för det är uppenbarligen någon som vill hjälpa sossarna, oavsett partitillhörighet, även om skulle vara en sverigedemokrat, vilket jag inte tror, så är det ju uppenbarligen någon som hjälper sossarna. För det där är ju det dummaste jag har sett. Men oavsett det så trollen på nätet, det är ju svensk medias troll. För det är ju de som matar dem hela tiden. Ja, genom att uppmärksamma. Ja, för det skulle inte finnas trollkonton om det inte var för att de fick vara med i tidningen varje dag. Mm. Det är bara luft. Det finns ingen substans i överhuvudtaget. Och de som äger trollfarmerna i Sverige, det är Expressen, det är Aftonbladet och det är liksom SVT. Alla som lyfter de här anonyma kommentarerna. Det är de som äger trollfarmen. Äger trollfarmarnas öde. Eller de matar dem ju. Ja. Jag vill bara runda av dina kanter, Linus. Ja, nej, de äger dem. De ska ta sig svars för dem också. Ja, okay. Nej, precis. För det är viktigt att tänka på det. För jag får också frågor om kommentarsfält då på andra kanaler. Ja. Och det är ju så att det är ju yttrandefriheten som gör att man kan skriva elaka och dumma saker så att säga i de här kommentarerna. Och då menar ju en del, men varför stänger ni inte ner dem då? Mm. Men det är ju att stänga ner en debatt för de som inte har några andra forum. Mm. Om några är dumma, några använder den här friheten för att gå andras ärenden genom att skriva falska inlägg i någon annans namn. Varför ska vi stänga ner yttrandefriheten för alla andra människor då? Ja, det har ju kvällstidningarna gjort. Mm. Ja, just det. De har ju stängt ner sina kommentarfält därför att de hanterar inte det. Mm. Men de vill inte heller att gemene man ska komma till tals. Nej. Det är ju det som skiljer Sverigedemokraterna från Expressen. Att vi tycker inte att... Alltså, dels så har vi ju olika definitioner. Vi tar ju naturligtvis genast bort inlägg som är liksom brottsliga eller rasistiska eller liknande. Men man behöver inte uttrycka sig som en professor i lingvistik för att få vara med. Man kan uttrycka sig på lite oborstat sätt. Det finns ju de som tycker om att skriva med bara stora bokstäver, vilket jag personligen tycker är idiotiskt. Men jag tycker inte att den som tycker om att skriva med bara stora bokstäver ska nekas möjligheten att skriva. Det är ovårdat språk och så vidare. Det är helt okej. Okay. Det är ju inte jag som står för det här. Det är inte partiet Sverigedemokraterna som står för det här. Det är ju en skribent. Mm.
en kommentator som står för det själv. Precis, och det finns mycket att säga om det. Vi kanske ska ta upp det i ett annat sammanhang. För det är ju det, ju hårdare också man trycker ut allmänheten från den politiska debatten, ju större blir naturligtvis irritationen, ja, bland de som inte får komma till tals. Vi har ju sett demonstrationer och annat. Mm. Liksom, och det här borde alla... det handlar återigen om ledarskap. Nej, men precis som Lin säger... även de som inte uttrycker sig på ett perfekt sätt måste kunna framföra sin åsikt i en demokrati. Mm. Mm. M och KD talar tydligare om samarbete med SD efter valet. Ja, jag har skrivit en liten fråga. Dick, kan detta ha något att göra med att KD närmar sig 4%-spärren? Nej, alltså, turerna här är väldigt, väldigt många. Väldigt, jag gillar ju att följa det, men jag är ju nörd så att säga. Men jag hörde Ebba Busch i lördagsintervjun förra helgen. Då ville hon inte gå med på det Ulf Kristersson hade sagt några dagar tidigare i Göteborgsposten. Det vill säga att Sverigedemokraterna skulle kunna få ha lite personal i regeringskansliet för att underlätta regeringens arbete då när Sverigedemokraterna inte ska ha några ministrar. Får jag bara flika in där? Han sa inte vilken personal, det kan ju vara ett lokalvårdare. Jag är ju tyst på den här punkten. Ja, just det. Nej, men, så det är väldigt mycket, jag vet inte vad man ska kalla det för någonting. Men det är ju det att det är många som är... Så här, det här är ett uttryck för att det sker en stor förändring av det politiska landskapet. Makten flyttar från Socialdemokraterna som alltid haft makten, det är därför de är paniksnagra, till en annan balans i parlamentet. Mm. Och hittills har den inte slagit igenom eftersom även de på borgerliga sidan har varit osäkra på vad det här betyder. De har ju satsat allting på sin allians då, och när den då inte fungerar längre så har man liksom inte haft någon plan B så att säga, som man har fått fundera över vad som ska hända. Och jag tror att många har också haft förhoppningar om att Sverigedemokraterna skulle vara en dagsfluga, att man efter de framgångsvalen 10, 14, 18. Man hade trott att luften skulle gå ur och att partiet skulle försvinna, så man inte behövde göra några förändringar i det som har gällt under 1900-talet, utan att allting ska frysas så som det var. Det har varit en förhoppning, tror jag, i de gamla partierna. Men nu börjar det, tror jag, mentalt klicka hos allt fler att nej, den politiska arenan är förändrad. De röda partierna är nere på 30% tillsammans, vänstern och Socialdemokraterna. Och sen har du lite flumpartier, och så har du partier som har konservativa inslag som skulle kunna få 50%. Då har du en ny situation. Och hur man då ska hantera denna, det är liksom det som är nytt, och det gör en del människor nervösa, oroliga, för man vet inte riktigt vad som händer och så vidare. Och det är väl en fas som man måste gå igenom, förmodar jag. Men jag tror ju att i slutändan så måste det landa i att det säger jag ju då som redaktör, och jag representerar inget parti, att vi behöver en majoritetsregering med tre konservativa partier som kan ta tag i de problem som Sverige har. Mm. Får jag föreslå att vi pratar mer om det här på fredag? Ja, jag kan inte säga så mycket, så det blir kanske en, det blir kanske en märklig diskussion. Man kan kanske säga det, att du jobbar ju för... Mm. Ja. Ja, för vi ja, okej. Okay. Du vet mer än... Jag vet ju saker om det här som jag inte kan prata om. Eller jag vet... Jag vet nog en hel del. Jag vet. Nej, men visst, vi kan absolut diskutera det, men vi behöver inte bestämma det nu. Nej, vi bestämmer det nu. Men jag känner att vi börjar nå liksom smärtgränsen för programmets längd. Ja, vi är uppe i det. Ja. Ja, och sen så tror jag, när jag kände din entusiasm här, Dick, då kände jag bara att det här kan du nog prata om någon timme. Ja. Absolut. Men själva nyheten här i alla fall, det är ju att det här... Nu ska jag byta kamera. Det är ju det att... det tas såna här små steg hela tiden. Mm.
det slutande planet. Mm. Fast det slutar åt rätt håll. Alla slutande plan i Sverige inom politiken brukar vara ett fel. Ja, det är sant. men nu är det lite slutande plan här. Så att, det här hade ju orsakat liksom rabaskri för kanske 5 år sedan. Ja, absolut. Anna alltså, Kinberg Batra har ju kommenterat på Twitter. Ja, det var med Nyamko Sabuni sa det att man kan göra upp med Sverigedemokraterna i sakfrågor. Då twittrade lite bittert Anna Kinberg Batra. Vad var det vi sa i januari 17? Ja, och hon fick inte direkt, men indirekt kan man säga. Precis, man skyllde på det, för opinionssiffrorna hade börjat dala även innan hon sa detta. Ja, just det. Ja. Precis, exakt. Vi avslutar där och återkommer på fredag. Är det något som har någonting att tillägga? Nej, jag tycker vi har tömt ut. Ja, vi har varit pratsamma idag. Ja, precis. Det är kul när det händer. Det var ju några ämnen som vi kände att vi kanske pratade 10% av vad som de skulle förtjäna. Det kan man ju ha sagt, för att det finns en massa saker man har missat att säga, men det, så kommer det alltid vara. Precis. Så är det. Och då återstår det bara att säga tack och hej för idag. Hej!